Jan bättre än jag. Nej, nej. Här är det svenska olympialaget. Och Hans Svensson, mycket stabil och högvuxen roddare från Falkenberg. 2 meter lång och 100 kilo tung är den ståtligaste av alla olympiska svenska fanbärare i. Fula resa. Och prins Bertil ser vi på vänstra delen av första ledet. Och han har också varit med några gånger. Och nu kommer världsnationen. Världens genom tiderna främsta olympiska nation. Och det har man väl alla möjligheter att understryka den här gången. Ja, 100 miljoner. När deras svåraste konkurrenter på många olympiska slagfält inte finns med. Det här är ju ett oerhört kvalitetsstarkt olympiskt lag med favoriter i varje. Fan, 500 man inne på plan. Alltså där uppe på toppen som det ska brinna en olympisk eld under. En mycket spektakulär händelse som förestår. The Olympic flame is carried by Gina Hemphill. Det är alltså Jesse Owens dotterdotter. Ni kommer ihåg det underbara arrangemanget i Leninstadion för 4 år sedan. När tackelbäraren liksom bars upp på en mänsklig bro fram till podiet där han tände elden. Gina Hemphill var en av de första som tog plats i den olympiska facklan när den kom till New York. Och nu är hon den sista som får bära den fram där den ska brinna under de olympiska dagarna. Och där blockeras hon nu nästan av det amerikanska laget som förtjust nästan kastar sina armar omkring henne. Ja, det är ett jobbigt varv. Hallå Vicky, vad sysslar du med? Yeah.
Stackars själ. Har du blivit så förslöjad att du inte kan glädja dig åt något annat än din egen olycka? Om det är så, låt oss då fly till länder som står döden nära. Ja, är det. Vi ger oss av till Torneå och ännu längre bort, till yttersta änden av Östersjön och ännu längre bort, bara det är möjligt. Vi slår oss ned vid Nordpolen. Där snuddar bara solen snett mot jorden, och den långsamma övergången mellan dag och natt gör slut på all slags omväxling till förmån för den totala enformigheten. Där kan vi bada i mörkret, allt medan norrskenet exploderar över våra huvuden som ett fyrverkeri i helvetet. Till slut får min själ ett utbrott och skriker kloka ord till mig. Vart som helst. Det gör detsamma vart. Bara det blir bortom denna världen. Anywhere out of the world. Dannenberg, västtysken, ska kasta i fjärde omgången. Resultaten i diskus låter ju inte så märkvärdiga när man leder på 65-96. Men diskusförhållandena är alltså inte de allra bästa. Just nu så blåser det medvind för diskuskastaren. En lätt medvind. Det blåser ju olika på olika ställen av stadion. Bara sånt. Där kastar han loss. Han tar ledningen med 66. Den där kasten. Det är över 66 meter för västtysken. Jag tror inte jag ser så fel den här gången. Wilkins hade alltså 65-96 som ledare. Nästa kastare är John Powell i USA. Kom igen, John! Veteran på 37 år. Som ligger fyra här. Han vill också ha ett ord med i laget. Det vill säga i kampen om medaljerna. Snabb ansats. Men det är landning före 65 det här. Och det är knappast ens lika bra som hans första kast som var på 64-68. Som är hans bästa och som ger fjärde plats. Han har ju faktiskt i år gjort 71-26 och satt personligt rekord. 37 år gammal. Kanske är som Ricky Bror säger att man kan hålla på uppåt till 40 med största framgång. Det är ju andra som har visat det genom åren. Vi hade Adolfo Contolini på 40- och 50-talet från Italien, ni vet. Han var ingen ungdom när han tog sina medaljer. Vi hade Al Örter. Quickie ska han svara. Dannenberg, han är lång. Ja, det är någonting liknande. Ja, det är 66 i varje fall. Och det är lite över 66 om vi inte ser fel, va?